Goddagens, Niklas är här och välkomna tillbaka till S5-servern. Det kan vara så att ni har lite problem att logga in här på servern just nu när ni tittar på denna filmen. Eller ni tittar förmodligen på den här videon eftersom ni inte kan logga in. Och ni kan läsa mejlet som jag fick från Fragnet här tidigare idag. De ska alltså göra någon ändring på servern här och därför är den nedstängd under rätt så många timmar. Så att jag ber om ursäkt för detta. Jag fick det meddelandet ganska sent här då, så att jag inte kunnat förvarna tidigare helt enkelt. Okej, ha det bra allihopa. Hejdå.